Kultur i Norden presenterar förslag om Nordens samordning kring digitalisering inom högre utbildning och forskning. Varsågod Lars-Anne, 2 minuter. Herr ordförande, delegater, ledamöter i Nordiska rådet. Den konservativa gruppen har lagt följande medlemsförslag som bland annat går till kunskap och kulturen i Nordiska rådet. Där rekommenderar vi Nordiska ministerrådet att ge uppdrag till Nordforsk att initiera ett permanent samarbete kring digitalisering inom högre utbildning och forskning. Uppdraget bör även inkludera att skapa en arena för möten för interaktion mellan högre utbildning och den framväxande e-tech-industrin i våra nordiska länder. Samt att utvärdera resultatet kring digitaliseringen, högre utbildning och forskning som 2016 genomfördes under det finska ordförandeskapet. Digitaliseringen ligger långt fram i Norden, som vi redan har hört här. Hos våra medborgare finns en hög digital kompetens jämfört med de flesta länder i världen. Men våra nordiska stater, skolor, institutioner ligger dock inte lika långt fram, åtminstone inte generellt. Inte minst gäller detta högre utbildning och forskning, som vi till och med har fått vittnesmål här förut. Här ligger många ledande universitet i USA, i Asien, betydligt längre fram. Att ge utbildningar online, tillgängliggöra forskningsdata och arbeta digitalt mellan universiteten. Detta måste bli bättre. Ett förslag som vi lägger, och vi vill gärna ha synpunkter på det, är att vi lägger fram den framväxande branschen genom e-tech, som vi ligger faktiskt i framkant och också vittnas om här förut. Att bidra med innovation, innovativa tekniska lösningar till utbildningsväsendet. Tack för ordet. Tack, Lars.